Nutidens människa längtar ganska intensivt efter ljus och hopp, men vågar knappast tro att det finns. Vi kristna har ett stort ansvar att visa på vår tro. För att göra sig förstådd bör man tala ett språk som någon annan förstår. Efter en lång tid som biskop blev frälsarkransen ett sätt för mig att tala om tro i nya tider. Måtte kyrkan vara uppfinningsrik i framtiden.